Hallå där och välkommen till en uppdatering av OMX-index då inför veckan som börjar med måndag den 19:e och veckan ut fredag den 23:e. Och jag vill tacka er som har bokat och beställt, framförallt då teknisk analys 3, Elliott vågteori då, men även alla ni andra som har då köpt alla tre böckerna här då som vi marknadsförde för en vecka eller drygt det sedan. Och för er som inte har hunnit med och se videon så lägger jag upp en separat video om den här om böckerna här och paketpris och så vidare. Jag lägger in en länk i början på, alltså intron till texten till den här videon också då. Men syftet nu är ju då OMX-index så att vi hoppar dit och kollar in index. Vi hade ju kollat ju på S&P 500 i gårdagens uppdatering och där ser det lite ljusare ut. Jag tänker närmast på den procentuella uppgången än i för OMX-index. Mycket troligt att S&P 500 hinner skapa och Nasdaq också då Composite, möjligtvis Dow Jones också hinner skapa nya rekordnoteringar här innan nästa paus eller rekyl tar vid. Men just nu, OMX-index, toppen 23 maj, där har vi all time high, lägre topp 12 juni. Och när den lägre toppen var bekräftad här borta och definitivt här då den ytterligare en lägre topp kom in den 31 juli så var bekräftades trenden fallande. Det gjorde det tidigare, men där fick vi då så att säga nådastöten. Så att OMX-index är definitionsmässigt i en fallande trend. Och som vi vet så föll det då till 5 augusti, lågpunkt då 23:57. Och där startade då en tillfällig uppgång och den typen av tillfälliga uppgångar varar 2 till 3 veckor. Var budskapet då för i början, ja, efter den 5 augusti, 6-7, var nu tog upp det där. Och lägger vi på 3 veckor, alltså 21 dagar, så kommer den viktiga punkten in då den 26 augusti, vilket är ju ytterligare en vecka bort. Så det ser ut som om att OMX-index kommer att skapa en topp då i samband med kommande månadsskifte. Och jag säger inte att det ska bli just den 26, men jag säger att vi får då om en vecka se hur det ser ut då när vi har kommit fram till fredagen den 23 och förutsättningar då inför den veckan som börjar med den 26. Men som det ser ut nu så ser det ut som att det ska till en toppformation eller omvänt då att den här rörelsen från den 5 augusti är klar. Och sen får vi titta på förutsättningarna, om det finns förutsättningar för en fortsatt uppgång, genombrott eller bryta den här något fallande trendlinjen. Det kan den göra innan den 26 också. Det utesluter jag inte helt och hållet, men för att få komma tillbaka i en positiv trend så måste OMX-index över den där toppen, men i första hand den här toppen 12 juli. Då öppnar sig en fortsatt positiv rörelse, men just nu så ser jag det här första gränsen, det är här då MA, Moving Average 100 dagar, den blå kurvan, så ligger vi 25,60 cirka. Så där har vi motståndet och 25,30, ja 25,40 vart det som högst i fredag. 20 punkter, det är mindre än 1% sett från högsta noteringen i fredags. Så där bör det ta emot om det nu fortsätter uppåt här. Ett hack till, men jag skulle vilja se, det minsta jag skulle vilja se, det är det här att det hackar, väntar, tvekar och sedan då får en skjuts till uppåt då. Och sen får vi se då nästa helg var index har hunnit med då. Men det jag tycker mig se redan nu, det är ju att i september blir ingen rolig månad. Och sen är bara frågan, var kommer toppen in innan det börjar wobbla eller volatiliteten ökar och så vidare. Sen får vi se hur förutsättningarna för rekyl, hur stor den kan bli. Just nu så nöjer jag mig att säga att det är en rekyl på gång. Där borta, alltså när vi kommer in i september månad.
Stokastik då brukar vi alltid titta på dagsbasis, och den var nästan nere på 20-linjen, alltså båda värdena. Men i och med att det har vänt uppåt här då, så kommer det, så fort den här blåa kurvan bryter upp över den röda här, så får vi en positiv trend sett ur stokastisk synvinkel. Och den här lågpunkten 5 augusti, och då upprepar jag vad jag sa tidigare. Det vanligaste är uppemot 3 veckor. Ibland stannar det efter 2 veckor. Lägg på 2 veckor på 14 dagar, alltså på den 5:e. Ja, vi är måndagen den 19:e, så jag förväntar mig att det blir en tvekan på måndag, och sen får vi då se hur högt index kan gå då på ytterligare en vecka. Fram till den 26:e, så att det är det. Sen, och därmed inte sagt att det 26:e är gränsen för att det är 3 veckor, utan det är där det ska bestämmas. Det är det jag vill säga. Går vi tillbaka till oktober, så har vi lite av samma resonemang där. 3 veckor fram, nu vi är alltså inne i en bit in i november, mitten av november någonting. Här avgörs det, och det är 15 och 16. Där bryter det uppåt, och där betyder det att nu har det gått över till 3 månader. 3 månader från oktober blir alltså här borta någonstans i januari. Ska det då avgöras, och efter 3 månader så bryter det uppåt. Ja, då fortsätter det vidare. Och det är så jag vill se på det hela. Visst kan man säga här, självklart, det ska upp, ja, i efterhand. Va? Men det självklara här var upp till 3 veckor. Och när det passerat, då är det fortfarande positiva signaler som det var här. Då blir det 3 månader. 2 till 3 månader ska jag väl säga, för att vara tydlig. Och på det där viset bygger man vidare successivt. Och sen kommer då en viktig avstämningspunkt efter 6 månader, halvår härifrån. Det blir april, då fick vi en lågpunkt här borta i slutet av april. Och i och med att det blir en högre botten blir det ju då i det läget i april, ja. Signalen är positiv. Det kommer mera på uppsidan. Det betyder inte att det ska skena upp mot 3000 eller någonting, utan det betyder att från senare delen av april så är det positivt. Och sen kommer nästa avstämningspunkt i maj, och då har det gått 30 månader från novembertoppen 2021, så då kommer den längre rytmen in. Och jag ska inte fördjupa mig mera i det här, för det kan bli lite rörigt för den som är ovan med det här, men jag vill ändå nämna de här rytmerna och sättet att se på det hela. Och nu när vi har fått en lägre topp här, 12 juli, lägre och relaterat till majtoppen här, så är trenden fallande. Ända tills vi får positiva signaler, och det har vi inte fått. Positiva signaler, alltså långsiktigt eller medellångsikt. Positiva signaler har vi sedan då dagarna efter den 5 augusti. Så, och där kommer vi tillbaka till 3 veckor i det här perspektivet, 2 till 3 veckor då, för att vara tydlig. Och veckostokastik fallande var tillfälligt uppåt i tvekan här då i samband med julitoppen. Vände tillbaka igen, och nu ser det ju lite kul ut eller positivt ut här. Så frågan är, kommer de här två att mötas här borta och sen fortsätta neråt, eller kommer det bryta här borta? Ja, det är därför jag lägger ett väldigt starkt fokus på kommande månadsskifter, där vi då upp i min, ur min synvinkel kommer att få besked om hur marknaden kommer att agera. Och det bästa jag vet är att inte vara tvärsäker, utan titta på förutsättningarna vid varje enskild avstämningspunkt. Och får då bejakat det positiva eller det andra då, att det är en fallande trend. Och på det viset är man inne i en process. För det farliga är ju den dag man bestämmer sig eller tror sig veta, så här blir det. Den enda erfarenheten jag drog för många, många år sedan, det var att jag fick fel. Så att det bästa sättet att få rätt är att inte vara tvärsäker. Och då kan man inte i efterhand säga att man fick rätt. För det var ju en trend man bevakade. Ja, lite humor i det hela samtidigt vill jag lägga in då. Månadsstokastik fallande, men fortfarande över 80-nivån, så att det här är inte långsiktigt någonting negativt i det här läget, utan det är ju bara på medellång sikt som det är negativt.
Kortsiktigt var vi ju inne på att det var positivt. Och det är ju det här bollandet mellan de olika tidsperspektiven som är så viktigt. Så att man inte är i en kortsiktig rörelse, har det fallit, har det börjat falla, ska det långsiktigt neråt? Nej, det är inte bekräftat, utan då måste vi få en uppgång emellan perioden där, och då är vi inne på det korta perspektivet. Medellånga perspektivet talar om för oss att det är fallande. Och det långsiktiga, och med, då ska jag lägga till medellångt perspektiv, det är ju upp till 3 månader då. Och passerar det, fortsätter det falla efter 3 månader, ja då är det 6 månader sett från den högsta noteringen. Jag ska inte räkna upp alla de här datumen och tidpunkterna, utan än en gång, det handlar om en process som man då jobbar sig igenom. Och jag brukar säga, varför behöver vi veta allting i förväg? Vi ser ju hur marknaden reagerar och agerar. Skulle det bli någonting som händer som vi inte hade räknat med, eller inte ens marknaden räknar med, ja, då ser vi ju marknadsbeteende. För det är det handlar om, att läsa av marknadsbeteende. Och nu är ju då Stockholmsbörsen är ju en liten marknad sett internationellt, så därför är det ju, tycker jag, viktigt att titta på hur det går i New York, på New York-börsen då. S&P 500, Dow och Nasdaq Composite är ju någonting som är intressant. Räntorna, inte minst då i amerikanska räntorna, med tanke på att de är representerade i den här programvaran, men även svenska räntorna förstås. Inflationssiffror, sen har vi nästa steg som är då, eller nästa ingrediens som är viktig, och det är ju valutadelen också. Samma mönster, samma likartat beteende ska jag säga. Och det är ju då en sammanvägnad tolkningen av det här. För många vill ju tro, eller lättgjort att tänka sig, att Stockholmsbörsen är en isolerad företeelse, men vi är ju beroende av omvärlden. Ja, det tycker de allra flesta är självklart. Men när det händer någonting så är det lättgjort att man ställer frågan varför? Jo, för att det händer någonting i omvärlden, typ det som hände i Japan här nu då i samband med att de höjde räntan då 25 punkter då, eller 0,25% upp till det den 30, eller om det var 31 juli då. Så att det fick ett genomslag i hela världen, på hela världens börser. Medialt så verkar man vilja mer fokusera på konjunktursiffror, att det var det berodde för, att negativa sådana i USA, men jag håller inte, ja det påverkar självklart, jag vill inte bortse från det, men det var paniken som utbröt i Japan eller på Tokyobörsen då, som fick en spridning över hela världen. För det handlar om att likviditeten, man måste skapa likviditet. Och vad säljer man då? Jo, självklart det som de här kursraketerna då, bland annat Nidia och så vidare då i New York-börsen. Alltså en spridningseffekt. Ja, lite utlägg runt det hela där, men ny uppdatering om en vecka, och som sagt, böckerna, teknisk analys 3 då, med Elios vågteori, och inte minst matematiken, Fibonacci-relationerna då, kommer jag då lägga en länk in ingressen till den här videon då. Så med det, tack för visat intresse, och gillar ni det jag gör får ni mycket gärna trycka på gilla-knappen. Så med det, tack ska ni ha, och på återseende.